Hetta är blomster. Man kan se tur blomster. Nu går tåsa om te. Så det blir hjärtat välkomna till ungdomsstevna Badmintonhøllini i Klaksvík 25-25 november. Mitt land har färd att ha talur, seminar, tonlök, för kaffe och te. Kommer mer sukri. Och även vi män god. Jag vill bara bjuda till hjärtat välkommen 25-25 november. Badmintonhøllini, Klaksvík. Välkommen, så just.